räkna. Ring nummer ett. Hur ska det gå? Ring nummer två. Och som ni kan se, ring nummer tre. Kastar jag upp dem i luften, fastnar de i varann. Och det är något som ringar av stål, annars inte kan. Simsalabim. Ta dig en titt, gör en kontroll. Jag tittar noga från alla håll. Måne och sol i samma sol. Ringarna ger en illusion. Månen dras mot solen och kanske uppstår det en krock. Nej, men en berlock. Simsalabim. Stabil som vår, finns det sånt man inte får och som inte går. Simsalabim. Från naturens stränga lag finns det vad man vet idag. Inga undantag. Simsalabim. Varann. Ringarna vill, utan att veta hur det går till. Och din kontroll, har den gått bra? Inte så särskilt, gör nog som jag. Upp på den ena armen trär du en ring så här. Och på den andra gör du likadant på ett ungefär. Simsalabim. Här varsågod. Undersök den. Du kan ta denna. Titta och känn. Sen ska jag be att återfå de tre du hade. Sen gör vi så. Ena stunden vill den bli sammanlänkad för att i nästa stund bli fri. Simsalabim. Tack för din hjälp. Såg du någonting? Inte du heller. Bara en ring. Titta en bild av Musse Pig. Här är en annan, minst lika pig. Och man kan göra en gunga med lite fantasi. Och man kan göra en pampig staty med sig själv mitt i. Simsalabim. Och det kan bli alla på den. Nu ska vi räkna återigen. Ring nummer ett. Hänger vi så? Det gör vi också med nummer två. Magiskt sakta föres det två som hängde där och se. Här är nummer tre. Simsalabim. Likt en ring i båtens tross, nummer fyra vill förstås också komma loss. Simsalabim. Och den sista tar vi ut på ett sätt vi gjort förut. Sen så är det slut. Simsalabim.